Fugla I Europa presenteres av DNB, Areal Bolig og Megapixel. All right.
första är ju bra spel. Det är ett väldigt fint angrepp som vi kommer helt på sidan och så får jag hålla lite ro och se upp och så ser jag Matteo är ledig och så lägger vi 45. Den andra är en klassisk corner. Thank you.
opp her hjemme, så får du faen meg vise hva du god for! Faren har skåret sin første mål på Lysheim, akkurat 20 år siden. Det er helt sikkert.